Plot. Ett. Två. Kör. Då har vi igång här dagens 13:e lopp, Kevin Oskarssons lopp. Det är Monstops Universum som gick till ledningen invändigt. Granschens Kovo som galopperade då. Monstops Universum kom utvändigt, följs sedan av HG Amazing. Fyra Algunens Joro på väg framåt. Följs sedan av fem Ekla Spirella, Rodrigo, Granschens Kaskad. I ledningen Granschens Kovo med Algunens Joro utvändigt. Följs sedan av Monstops Universum. Men i ledningen fortfarande Granschens Kovo. Följt av två Monstops Universum. Kommer de bakifrån hela fältet. Det ska jag säga nummer fem, Ekstedt Spirella, Lova Öström. Det ska jag säga nummer fem. Granschens Kovo trummar på där framme och skaffar sig några längder till långt ut i banan kommande i Monstops Universum. Hela klungan där borta sen. Följde är Granschens Kaskad som kommer längst ut. Men det är fortfarande Granschens Kovo i ledningen. Bakom tornet kommer de fram där. Granschens Kovo. Granschens Kaskad uppe på andra platsen. Har Monstops Universum där också. Sen kommer de bakifrån. Hagstads Felix. Hypotekets Filofax. Granschens Kaskad. Hela gänget kommer där i bortre sväng. Men det är fortfarande så att det är i ledningen Granschens Kovo med åtta Granschens Kaskad utvändigt. Två hästar har ryckt och skaffat sig några längder här i Kevin Oskarssons lopp. Granschens Kovo bit undan bra där framme. Håller sig Granschens Kaskad bakom sig än så länge de går in på upploppet. Men det är Granschens Kovo. Då kommer Granschens Kaskad upp utvändigt. Långt ut i banan kommer det är flera hästar som vill vara med och göra upp om detta. Men det är Granschens Kovo som fortfarande håller den där längden. Granschens Kaskad försöker, kämpar och jobbar utvändigt. Men det är en Granschens häst som kommer till att vinna lopp 13 garanterat. Och det är galopp för Granschens Kovo som ställer sig. Och då blir det Granschens Kaskad, Teppas Blomberg.
Resultat, lopp 13, Kevin Oskarssons lopp, seger till nummer 8, Gransjös Kaskad, och Teppas Blomberg på tiden 2.29,9. Fyra år Svart Vallack efter Gläntans Domino och Gransjös Krusidull. Eva Arsson uppfödare, Maria Rosenberg äger, Moa Rosenberg tränare, Teppas Blomberg i sulken. Vi säger grattis till kretsen kring hästen. Tvåa nummer 1, Gransjös Kovo, Emelo Bettersson. Trea nummer 6, Rodrigo, Saga Alvede. Fyra nummer 4, Algunens Joro, Otto Henriksson. Femma nummer 3, HG Amazing, Lea Pettersson. Och sexa nummer 2, Monstops Universum, William Pettersson. Ordningsföljden 8-1-6-4-3-2. Här seger det flera då, Gransjös Kaskad, Teppas Blomberg.